Ja, det är ju en insats som vi har genomfört som är en följd av att vi under en längre tid har arbetat med att kartlägga enskilda personer och vissa nätverk då som har försett kriminella och missbrukare i egentligen hela västra Sverige med narkotika. Och det här är ett etablerat nätverk och det utgår från västra och södra Sverige men verkar även i Danmark. Det handlar om cannabis och då storskalig tillverkning. Och igår då så genomförde vi ett tillslag mot sammanlagt 6 stycken odlingar. En här uppe i Västra Götaland. 3 stycken runt i nordvästra Skåne. En nere runt Ytåstrakten och en tillslag i Danmark vid samma tidpunkt. Och det där har resulterat i stora beslag av cannabis. Vi har 28 stycken som är frihetsberövade i ärendet. Och naturligtvis har gjort stora beslag också av den utrustning då som de använt sig av för att framställa den här narkotikan.